Så vi kan inte lämna tältet. Vi kan kanske lämna den här, men den tror jag ska längst upp i högra hörnet. Jag är lite osäker på det dock, men vi kan åka dit för vi måste ändå ta kort. Hur många gånger har vi crashlandat nu, Mulle? Hallå? Okej, men vi gjorde ett ganska bra jobb av att plocka hela den här biten här. Den här biten kommer att vara ganska svår. Min gissning är att det här är liksom det sista uppdraget man ska göra typ. Att det här är liksom slutet av det, om man säger så. Men jag tror vi ändå måste åka in hit för att plocka, för att fixa dammsugan. Jag tror det är där man gör det. Jag kan ha helt fel, men det är det som är min gissning just nu. Alla andra är bara inte hemma. Och när de inte är hemma, då är min gissning att de inte har sitt uppdrag än. Så vi kanske inte ska lämna in de där grejerna än förrän vi har fixat dammsugan till exempel. Alltså jag är ledsen Doris Digital, men om du satt där och tänkte den här blomkrukan med några tulpaner liksom, den hade nog Mulle velat ha på sitt flygplan, då är du dum i huvudet. Då är du riktigt jävla dum. Klart jag sa fan jag vill ha den på mitt flygplan. Bort med den här jäkla fan det här nu är. Lägg en blomkruka i sätt och en antenn. Så. Nu är det bra härligt här runt klippsjöar med kristallklart vatten. När jag ser sånt, då känner jag en jublande törst på livet. Det kortet som jag tog här kan ju inte vara mycket högre än... Alltså, jag är ju inte högre än bergen här ens. Så det kortet måste ju literally bara vara, här är ett berg. Nej, men Lehmann Schuh. Är det inte dags att man får se lite mer av dig än ett ynkligt litet streck i luften? Jo, visst kan man önskedrömma att bränsletanken var outtömlig. Ja, jag tror du sa det till henne. Men en flygare här! Nu då, nu ska vi se, vad händer här? Ja, min... här var det tomt som i håligheten. Skojar du med eller? Slut på bensinen! Nej! Ta ett kort, Mulle! Ta ett kort! Nej, han kan ju ha tagit ett kort medan han höll på att dö. Vad fan? Mia Minardi, är det här? Milda maräng. Hon vet vad en flygplansbyggare behöver hon. Ja, exakt, det vet hon. En någonting och en alarmlampa, okej. Okay. Absolut, hon vet. Okej, men vi tar flyger alla de här då, I guess. Finns det något mer inbjudande än ett vackert och fridfullt slättlandskap? Här skulle jag kunna flyga i dagar. Tack. Ja, snart är det snustort i tanken. Och vad som händer med motorn då, det kan du nog räkna ut på egen hand. Och den kör snabbare va, Mulle? Motorn kör snabbare va? Fan vad smart jag är. Då måste det vara. Mulle har lärt mig mycket. Okej, men nu har vi i alla fall bara två rader. Så det är praktiskt att bara åka längs med vägen här. Och sen bara upp igen. Och det är allt. Va? Det är en jävla båt här. Han åker runt på en jäkla båt. Men då träffade jag två söta tvillingar som just skulle flyga jorden runt. Ja, det var de att snacka om. Innan de flög iväg tog jag hand om delarna och när jag sen införskaffade hangarfartyget var det ju lätt att ta dem ombord. Kom till saken, ge mig saker va! Märkliga systrar det där och magiska delar. Man tackar allra ödmjukast. Tack så mycket. Vilken cool båt! Oh my god, det trodde jag inte. Det var därför vi inte hittade han i början, varför han åker runt. Hans punkt åker runt. Men det betyder att vi fick prylar av honom. Så frågan är vad vi fick. Vänta, först den här. Yes! Oh my god! Wait, vadå? Hur mycket grejer som helst. Det här är såna. Och det här är såna. Det här måste vara för vatten. Vi tar vatten först då. Okej, vi testar det här då. Och så åker vi och landar där längst ner igen. Jävlar vad snabbt den åker ändå. Fan vad jobbigt ljud. Man hör ett så här tjingande i... liksom gör att det bara... Bygghänget å ena sidan. Oh my god, det bara tjuter i vänstra öra. Den här motorn var inte trevlig. Nu ska vi landa där. Hohoho! Den nu, den var som en smekning på vattenytan. Diplomet för suveräna sjölandningar. Högst välförtjänt.
börja mina vulkanstudier som ung seismolog. Men så en dag hörde jag ett muller och så landade två flygplan här. Det ena kraschade, pang! Men det andra landade mjukt och fint. Det var två flickor, en i varje plan. Söta var de. De lämnade det kraschade planet här och fortsatte i det andra. Ja, nej men ja, delarna ja. Ja, men de har jag kvar här. Två systrar! Jaha! Och iväg for de! Ja, ja. Men delarna de lämnar efter sig, de kan jag nog ha nytta av. Ja, men sprickorna på den här vulkanen blir större och större. Men för att man ska kunna mäta dem noggrant, ja, förstår du. Och förstå om nästa jordbävning kommer imorgon eller om 1000 år eller ja, då måste man ju ha en riktig seismograf och sprickmätare. Seismograf och sprickmätare. Jag tror att han polarforskaren som jag hört om i radion, Brayton Bird, kan ha såna grejer. Ja, jag brukar flyga förbi honom ibland. Ska se vad jag kan göra. Jag gillar att han kom hit och bara, jag ska forska om den här vulkanen, men jag har inte med mig en seismometer eller en sån där annan grej jag snackar om. Han har inte tagit med sig någonting, men han planerar att forska det. Vilken jävla bra forskare. Men en fråga jag alltid ställer mig i såna här sammanhang är, vad är mest intressant? Gåtan eller svaret? För mig blir svaret oftast att det är gåtan. Han är så smart den här mullen. Jag är avundsjuk på hans briljanshet. Har vi fått nya grejer? Oh my god, vad mycket nya grejer. Det där är nog en stor tank. Det där är skidor, hallå. Jag funderar på att ta bort den här jävla motorn och så. Om vi har en bättre tank behöver vi inte jävla skitmotor. Oh, nu har vi full tank! Oh my god. Nu är vi snabba igen. Vi har full tank. Vi har hur mycket tank som helst. Kom igen nu. Men Mulle. Yes! Jag har då verkligen max flax. Vet du vad du skulle kunna göra åt mig? Nej. Jo, fotografera alla sällsynta fåglar du ser på dina flygturer. Vilka strålande illustrationer de skulle kunna bli i min blivande bok om fåglars flykt. Ja, om man bara kamera ombord borde det gå bra. Jo, men visst. Vad är det du ska säga? Ja, vad är det här till honom? Jo, det var det va? Då ska vi åka och lämna detta. Han snackar ju om sånt där. Han skulle bygga något jävla hus. Ja, någonting jag skulle göra. Jag hoppas han fortfarande planer att göra det. Fortar förbi det där. Nej, men tjänar du. Tak som gjort för njutande av regnsmatter. En riktig smattermatta. Varsågod. Suveränt! Kanon! Vilken grej! Perfa! Jag bara säger, jag menar att man kan inte bygga en kåk. Alltså det här blir ju och en gång och två gånger. Man kan tänka sina tankar och regnet smattar på plåttaket. Man behöver inte snacka med den snubben bara ligga under plåttaket. Alltså Mulle, du hajar inte tufft det var. Och verkligen vara eremit och till att man verkligen... Alltså, en sak är att ha virke och prylar och grejer för att smälla upp en kåk, va? Men annan sak är att bara ha två verkande händer och göra det med. Man behöver, det måste vara det som är grejen, att man har verktyg alltså. Alltså, man behöver verktyg, just det. Jag menar som han sa, var det Sokrates? Ge mig en fast punkt och jag ska flytta hela världen, eller hur han nu fick till detta. Ge mig en hammare och lite sånt, så ska jag smäcka upp kåken på noll time. Ja, Fiona Falk i sitt fina fågelhus. Hon kanske har verktyg att låna ut. Nej, ska vi åka till henne nu igen? Alltså... Oh my god. Så nu skulle vi egentligen åka till henne. Hinner vi tillbaka dit på det här bränslen? Wow. Fotad fågel. Oh. Ja, nu kommer Fiona bli glad. Det är det ingen tvekan om. Bensinstopp, ja. Nej! Hon Mia, hon kan och vet. Oh my god, vi har fått 1000 grejer nu. Här har vi nya friska moljoxer att bygga flygplan med. Asgrym motor! Undrar hur fort vi kan åka nu? Nu är det ännu snabbare, eller? Nu är det fan riktigt snabbt här. Nu är det jävligt fort. Ha det lugnt, jävla plan. Okej, det går. Nej, vadå? Det gick inte! Vad är det där?
Behöver vi ha fler sådana? Ja. Det är han som behöver, eller? Kraterfotografier. Bästa kvalisort vill jag lova. Varsågod, Atle. Tackar, tackar. Tog kort i panik, va? Det blir ett fint bidrag till min klippbok. Jag gillar hur jag bara liksom randomly bara, oh shit, just det där. Och så bara slänger mig in i det liksom. Det var inte som att det var jätteplanerat rätt. Var det lugnt? Ernst, är det miten du vet? Han skulle behöva några verktyg. Inte har väl du några som du kan undvara, Fiona? Med glädje. En sån gentleman som Ernst hjälper jag gärna. Här kommer en fågel flygande, Fiona. Det är därför att vänta, för det finns två grejer att säga. Det är som en stekt sparv i munnen på dig. Tack snälla du för hjälpen, Mulle. Varsågod. Här finns säkert en del som du kan ha nytta av. Tack, absolut. Nu åker vi till den andra snubben. Nu jävlar ska du få dina jävla verktyg. Varsågod. Här var det verktyg att bygga med. Kanon! Suveränt! Nu behöver man ju bara, alltså, duva och jag bara tänkte bara att nu är det läge som, oj, grabbar, det här blir kanon! Då ska vi se, vad har vi mer för bilder? Vi har bara de här bilderna här. Så jag tänker att vi skaffar alla radioton till Doris Digital där nere. Och så tar vi också de här vägen. Yep. Och... antenn nummer 2. Ja, vi borde kunna åka ner här nu. Jag satte på hjul för detta ju, så att... Nej, men tjänare. Mille, du kan inte tro, mon chou. Katastrof! Varenda stol, varenda bord som jag har beställt till säsongsöppningen har gått bort. Kanske fraktskeppet har gått under eller gått på grund. Eller tappat lasten, vad vet väl jag, men Mille... Mitt hopp står nu till dig. Lita, sök överallt från himlen, kanske med någon av dina luftmaskiner. Flygmaskiner. Det heter flygmaskiner, Gabriella. Men jo visst. Det kan jag göra. Oj, där ligger ett bord. Nice. Jag älskar när det ligger bord lite random så här. Där ligger en stol. Nice. Här ligger en stol. Nice. Här ligger en till stol. Och här borta låg ett bord. Möblemang, sa D'Artagnan. Här var det både stolar och bord, Gabriella. Och det ska du veta att jag hämtar så många du kan tänkas behöva. Merci, mon chou. Merci, Mulle. Va? Vad är det där? En klocka. Där har du mig, Asten. Antenn nummer 3. Let's go. Landa med liksom sån här skidor, typ. Ja, du. Det är du, Doris. Uppskjut aldrig till imorgon vad du kan göra idag. Det har alltid varit mitt motto. Uppdraget slutfört. Mission completed. Tack för att du riggar upp antennerna. Det här är stort, det ska du veta. Okej. Okay. Det känns som att jag hjälper folk i onödan, typ. Jag får ingenting för det. Eller alltså, man kan obviously hjälpa folk även om man inte får någonting för det. Men ni fattar vad jag menar. Story progressar inte.